60岁就退休了吗？热爱可以创造价值吗？35岁还有重启人生的机会吗？在改革开放的年代，21岁的我冲在中国发展的最前线，创立了最早一批的中国名牌。如今我64岁了，学直播带货和年轻人打在一起，又找到新的赛道。从台前退役，我带着孩子们读剧本学表演，帮他们走出抑郁，我的内心也得到了答案。聚光灯不仅在台前，也在幕后。Jag inte kunde spela mer handboll på grund av mina skador, så var ju det jättetungt att acceptera. Och jag slutade träna helt och hållet. Och det var inte förrän jag hittade till swimrun och löpning som jag fattade att livet är inte bara podium och vinna, utan det är ju att upptäcka nya äventyr. Att få simma i havet, att få springa i skogen, att få leva ett liv i rörelse. 35岁搬到了异国他乡，在巨大的文化差异下，我陷入了深度焦虑。从学一门新的语言重新开始，认识新的朋友，找到新的爱好。我发现拥有好奇心和勇气，在哪里都能活出新的模样。